Hej, jag heter Hanna och jag arbetar på biblioteket. Jag ska försöka visa er hur en referenslista är uppbyggd för att få dig att förstå vad det är som du ska söka efter. En referenslista, alltså en källförteckning eller en litteraturlista. Det finns många namn på det här. Ett av de första saker som möter dig som student är just en lista över all den litteratur som du ska söka. Böcker och annat som du ska läsa under kursen. Det kan kännas väldigt ogenomtränglig. Det är mycket och det är stort. Ett annat problem är också just att man inte riktigt vet vad det är lärarna vill att du ska söka efter. Vad är det du ska läsa? Hur får du tag på det? Biblioteket och vårt söksystem är en bra tips på att söka i. Innan du söker måste du ändå veta vad är det för någonting. Är det en bok eller är det ett kapitel eller är det en artikel som det är du ska leta efter? På vår webbsida så har vi väldigt mycket information om hur du sen själv ska skriva referenslistor. Men just nu så räcker det med att du vet vad det är du ska leta efter. En referenslista kan se ut så här. Och vad du ser är helt enkelt en lista, oftast i bokstavsordning, över det material som du ska läsa. Det är alltså blandat böcker och artiklar med mera. Och jag ska visa på nästa Word-bild vad det är du ser. Och den första här är alltså en webbsida. Och det man ser är att du har en författare, du ser när webbsidan är skriven och vad sidan heter, vad är en vetenskaplig artikel. Och du får också en URL att gå till sidan och få tag på den. Sen kommer det två stycken artiklar. Då ser man författare, författare eller författare. Du ser året den är skriven. Du får titeln på artikeln. Följt av titeln på tidskriften. Sedan är det tillgängligheter som volym och sidor. Jag ska visa det mer sen. Det kommer ett kapitel skrivet av Foucault i en bok skriven eller redaktör Bushald. Där får du också vilka sidor som kapitlet är i, sidan 124 till 127. Sen kommer det två stycken böcker igen. Författare eller redaktör, en redaktör i det här fallet. Följt av året som den är skriven och titeln på boken och förlag. Nästa är alltså exakt samma förutom att det är två redaktörer. Där får vi också reda på att det är första upplagan av boken. Vi har en elektronisk artikel, du har författarna och du har året när artikeln är skriven, artikelns titel och sedan tidskriftens namn och volym. Och där har du en URL vart du får tag på den i den databasen Science Direct. Det sista är en bok med författare. Jag ska visa mer. För en sak som är väldigt enkel att hålla koll på, det är vad det är som är kursiverat. Det får du hjälp av. Jag ska visa. Här har jag visat med gult det som är kursiverat. Första är det webbsidans titel. Och den är alltså då sökbar i Google såklart. Och du får också den URL som den var hämtad ifrån, det datumet 2012 där i augusti. Och då fanns den i alla fall där. Sen så kommer en artikel. Och det som är kursiverat då, det är tidskriftens titel. Två stycken i rad har vi där. Och ska du söka en tidskriftslista för att se vilket bestånd som biblioteket har av den tidskriften, så är det tidskriftens namn du söker i. Men numera så har vi vår söktjänst Primo som förutom böcker även innehåller material i databaserna, så då kan du också söka på artikelnivå i Primo. Sen följer vi ett kapitel. Det är inte sökbart, väldigt sällan i alla fall, så det du ska söka efter där är vad boken heter som du ser här. Sen var det böcker och de är sökbara på bokens titel. En artikel och då ser man att då är det tidskriftens namn som är kursiverat. Och följt av sedan en bok igen. Jag går vidare. För det finns mer saker som jag sa som kan vara intressanta att titta efter. Och det har vi gulmarkerat i nästa dokument. Som jag sa så står det tillgänglig här på den första webbsidan. Och det var alltså då den fanns att se.
Det är någonting som är viktigt när du skriver en referens sedan. Och det är då man också vet att därför kan den ju ha försvunnit när det är dags för dig att leta upp. Artikeln eller tidskriften är skriven. Det har ingenting med författaren att göra utan när boken skrevs. Vi följer med där det står volym 30. Nummer 3 betyder det. Och sidan 182-227. På träffen innan så är det inte utskrivet på samma sätt men betyder samma volym 65 och sidan 320-328. Nummer är inte alltid utskrivet på tidskrifter. Sen har vi markerat i. Den är viktig att titta efter och då ser man att det var ett kapitel du ska söka efter. Och då söker du på vad boken heter som kapitlet sitter i. Vi har markerat red för redaktör. Redaktör är när det inte är författare utan flera som har skrivit i denna boken. Det kan vara användbart när du ska söka efter boken i hyllan. Redaktör, då har vi satt upp boken på bokens titel. När det är författare så sätter vi upp dem på författarnamnet. Slutligen så har vi markerat elektronisk. Det betyder att den artikeln där finns att tillgå i fulltext genom att följa den här länken eller att söka i Primo så kommer du till Science Direct och den här artikeln och läsa direkt på skärmen. Så, jag hoppas att du ute efter det här kan hitta och förstå vad det är du ska söka efter. Lycka till!